Jag jobbar som projektkonstruktör på stålavdelningar och där gör vi allt inom stålkonstruktionen som vi tycker oss kunna leverera med en bra kvalitet. Jag började på EAB genom deras trainee-tjänst där man får prova på de olika delarna av företaget. Genom det så har man fått läsa grundläggande kurser inom konstruktion som är baserat på, alltså, eller inriktat på stållära kan man säga då. Det är ju stålets egenskaper framförallt då som man lär sig. Det jag tycker är roligast att jobba med på EAB, ja, det är väl egentligen det, alltså, att det är så många olika moment och ingenting egentligen likt det andra då. Jag känner ju att jag har vuxit i min roll på EAB, ja. Och hur jag har vuxit i den rollen, där man får ju större projekt och man känner ju att man får kläm på saker och ting på ett annat vis. I och med att man började som trainee så var man ju väldigt grön i arbetslivet eller så. Och då har man ju blivit inskolad, man fick köra lite mindre projekt till att börja med. Men nu har man ju koll på saker och ting och man har vuxit in i rollen i den här projektledaren och man kan stå och prata för sig själv liksom och känna att man har koll på allt. Man säger, det hade man ju inte till att börja med, utan då hade man ju sina kollegor luta sig emot och fick hjälp på vägen upp då. Om jag har en kompis som skulle söka jobb på EAB så skulle jag ju varmt rekommendera det, för att dels så är de väldigt måna om personalen. Alltså, ger man lite så får man mycket tillbaka. Samtidigt så är det en arbetsplats där alla är goda och glada och det är roligt att komma hit. Att jobba i Småland Stenar, stort trivs ju jag med. Man har nära till natur och om man ska till en stad, visst det är ju några mil att åka så, men det beror på vad man gillar. Jag älskar ju natur och fiske, jakt, och då finns allting nära här. Samtidigt som man kan jobba då på ett företag som EAB som är ändå så pass stort och där man kan utvecklas. Att göra det omöjliga möjligt, det är det vi är bra på EAB.